Hejsan! Idag är det dags för en Art Journal-sida igen. Denna gången är lite steampunk-tema. Jag har ju tidigare lagt upp en liten kort video med de olika stegen. Och idag tänkte jag visa er hur jag gör min sida. Stegen är att vi ska använda bokpapper i botten. Här har jag en gammal bok som lämpligt nog heter Uppfinningar. Jag gillar färgen på sidorna och så är det lite bilder också. Och texten syns rätt så bra även om man sätter färg på. När man håller på att jobba på sin sida. Nästa steg var lite servetter. Eftersom det är steampunk så är det lite metall. Så tänkte jag ha en servett som det är lite guld. Och så igen med prickar. Så de tänkte jag använda. Sen är det stencil. Och med det skulle vi ha texture paste eller någon annan pasta. Så jag tog den här grafit. Och sen har jag Fina Bärs Light Paste. Och den tänkte jag faktiskt blanda med lite mässing. Patina Paste. Det var min plan i alla fall. Och sen är det ett steg där vi ska rolla på färg. Jag har lite olika roller här. Väl använd. Och jag tänkte faktiskt använda denna grönaktiga metallfärgen. Jag gillar det skimret som blir och den nyansen på färg. Och sen har vi våra stämplar som vi brukar använda. Här är en Tim Holtz med siffror. Det är en sån här spegelvänd, men det gör ju inte så mycket när det är Art Journal. Den transport tänkte jag, det är lite steampunkaktigt. Och sen har jag en också väl använd. Så de tre använder jag nu. Och sen har vi papper. För man ska ju göra sån här focal point. Och jag har ju tidigare i en annan video där jag också gjorde steampunk. Visade jag papper från La Blanche. Här är fina saker man kan klippa ut. Så fina ord. Och jag klippte ut förra sidan här uppe så nu jag fortsatte på denna här. Klippte ut lite saker. Och sen har Reprint också. Med såna här labels. Och där har jag använt en liten tag här nere. Och sen det viktigaste, dekorationer. Och här har jag kugghjul i kardstock. Och jag har de här bilderna. Här har jag faktiskt överdelen på en liten förpackning med tre flaskor. Jag tänkte steampunk, ett ord skulle också vara med. Och här är lite vanliga kugghjul och en fjäril i metall. Och sen en kedja kanske jag använder. Man får ju använda dekorationer efter hur man har sin journal. Jag har ju mitt i sån här spiralbunden. Så jag kan ju ha lite högre dekorationer i min. Men har man en vanlig bunden journal kan det bli lite svårt. Så man tar dekorationer efter vad man har. Och sen som vanligt så är det ett frikort också. Jag börjar med att limma ner mitt papper
på min sida.